Okej, då sätter jag igång med dagens föreläsning. Mitt namn är Patrik Jansson. Jag är examinator och föreläsare på matematikens domänspecifika språk. Jag spelar in föreläsningarna för att kunna lägga upp dem på YouTube, men jag spelar inte in via Zoom, utan jag spelar in via OBS, Open Broadcast Studio, som ligger liksom innan Zoom i sekvensen här. Så att det kommer inte att synas vilka som är deltagare eller höras vem som säger vad på eventuella kommentarer på den filmen. Jag hoppas att det ska fungera som det är tänkt. Det finns redan ett testfilm på 10 minuter. Den här introduktionen som jag kommer att börja med nu finns fast på engelska upplagt på YouTube. Det finns en länk från Canvas-sidan. Okej, vi har nu 56 som har anslutit här. Canvas-sidan anger 89 eller något sånt liknande som studenter på kursen. Så vi får väl se om det dyker upp fler under tiden eller om resten har krockande aktiviteter eller bara registrerat sig på chans. Men jag är glad att ha er alla här. Det är en stor ökning från förra året då det var 47 enligt Canvas och nu är det 89. Så att vi får se hur vi hanterar det, men jag är glad att intresset finns. Så här finns då en fil som jag visar i Emacs. Jag använder Emacs för det mesta, org mode för att organisera mig och mycket Haskell-kodning och sånt som kommer att se en hel del av Emacs under kursen. Så att det är en av de tekniska verktygen som jag använder. Annars förstås det som ni hittade den här länken från är ju Canvas som är då kursrummet, hemsidan för kursen. Och där kommer jag samla länkar och material och bland annat kursboken och sånt. Men den riktiga källan till materialet är på GitHub. Det finns en GitHub-sida som heter DSLs of Math, alltså matematikens domänspecifika språk. Och där finns hela kursboken och all källkod som presenteras i kursen, förutom labblösningar och sånt. Finns på GitHub och man kan se historiken där och man kan också klona den, ladda ner den och föreslå förbättringar och kommentarer och sånt. Så att jag är tacksam om ni bidrar med input till boken. Boken i det här fallet är alltså inte en bok i meningen det finns en publisher, så att säga. Det finns ett förlag och utgiven och en fysisk bok, utan det finns en PDF och det finns som sagt all källkod till den. Den är under utveckling, men den har varit under utveckling i 6 år, så den är rätt bra. Det finns 9 kapitel, 8 kapitel som är motsvarande en vecka vardera i kursen och ett litet extra kapitel. Zoom, ja, vi levererar ju föreläsningarna via Zoom. Och vi kommer att försöka använda lite grann sådana här grupp breakout rooms och sånt ibland för att få igång diskussionerna. Vi har också tänkt att när vi kör övningspassen, alltså från nu 2:15, så är det tänkt att ni själva grupperar er och ber om hjälp genom att posta en Zoom-länk på Canvas-sidan. Det finns ett diskussionsforum på Canvas-sidan och där kan ni posta länkar till era Zoom-rum där ni sitter och så att säga pular med olika uppgifter. Och ni får gärna gruppera ihop er och sitta flera stycken så att ni kan få hjälp av varandra. En av assistenterna, Maximilian, kommer att presentera sig i slutet på föreläsningen, men det kommer vi till sen. Jamboard, ja, det är ett verktyg som jag också kan visa. Det här är ju delvis en mattekurs så att det brukar vara ganska praktiskt att kunna skriva på tavlan och det är ju inte riktigt så lätt att göra det på en vanlig dator, så att jag har en platta, en tablet som jag försöker skriva på. Och nu är det så att en tablet har ju då, som ni kan förstå, alldeles för liten yta jämfört med en stor svart eller vit tavla, vilket gör att jag använder en så kallad jamboard för att kunna gå vidare till nästa sida och nästa sida och nästa sida, men att ha kvar historiken. Så att när jag går vidare till nästa sida så kan ni själva ha en jamboard öppen parallellt med Zoom-fönstret och se vad förra sidan var, eller bredda fram och tillbaka om det är någon definition eller någonting som ni inte riktigt kan se samtidigt. För det är lite grann den ständiga utmaningen det här med
screen real estate, alltså hur mycket plats man har på skärmen egentligen, jämfört med föreläsningssal där man kan ha ja, kanske 10 kvadratmeter tavlor. Även de mest engagerade skärmköparna har nog inte 10 kvadratmeter att bjuda på. OBS-studio som sagt använder jag för att spara, för att spela in de här och för att kunna göra någorlunda bra kombinationer av litet Patrik i hörnet och en Emax-fönster eller andra fönster. Jag har YouTube där jag laddar upp videorna och ja, hittills för i år finns det bara en. Det finns faktiskt, trots att det var lite grann före corona, några videon från förra året. Några sådana här live coding-exempel. Så att flera av föreläsningarna från förra året finns, men enbart som skärmbild och ljud. Och ibland inte ens det, för jag lyckades inte så bra med OBS-studio då. Men det var det mest som en extra komplement. Nu är vi ju faktiskt fullständigt online. I alla fall, det är tekniskt sett vad vi använder. En av de viktiga sakerna som man alltid måste ta upp i introduktionen av en kurs, det är det här med examinationen. Vad är det formellt sett som ni behöver göra för att klara er? Och den första punkten här, weekly exercises, den är valfri. Den måste man inte göra. Gör ni inga bonusuppgifter så får ni 0 bonuspoäng. Men om ni gör det så kan ni få upp till 9 bonuspoäng att använda på för att kunna komma upp till godkänd gräns eller olika betyggränser på tentan. Så den är valfri. Sen finns det två obligatoriska saker. Dels labbar och dels en tenta. Det finns två stycken labbar och där är det bara godkänt eller icke godkänt. Och det finns en skriftlig tenta i slutet där man kan få betyg då på vanligt sätt. Och för att klara kursen så måste man klara både labbarna och tentan. Men tentans poäng kan alltså hjälpas upp av weekly exercises. Det finns en detalj här som jag tänkte jag skulle ta upp från kurshemsidan. Det är just på examinationen av tentan. Jag scrollar ner en bit här. Så på tentan då så finns det 4 eller 5 uppgifter. Det är 100 poäng totalt och man måste ha 5 poäng på varje uppgift för att få godkänt. Så man skulle då teoretiskt sett kunna ha 80 poäng på tentan, säg, genom att klara alla utom en uppgift. Men de där 20 poängen på, om man hade 0 kvar på den sista uppgiften så skulle man då fortfarande inte få godkänt på tentan. Så att det är bara att tänka på det, att man måste sprida sin kunskap. Man kan inte fokusera på att bara lära sig ett par saker och så hoppa över Laplace-transformer till exempel, som alltid finns en uppgift på. Utan man behöver kunna någonting om det. Sen är det så att tentauppgifterna är ju deluppgifter på också. Så att ofta behöver man inte kunna särskilt mycket för att få upp till 5 poäng av 20 eller 30 på tentan. Men likväl är det bra att tänka på att det kravet finns. Och det tar oss tillbaka till Emacs. Så vi har alltså ett litet råd från förra årets studenter. De sa, lägg tid på kursen, det lönar sig. Det räcker inte bara att fokusera på labbarna, utan för att man ska kunna förbereda sig bra inför tentan så behöver man också lägga tid på att läsa i boken, göra övningsuppgifter. Och mitt personliga råd är att göra alla övningarna i boken. Men det som studenterna rekommenderade för ett par år sedan och som vi också har infört, det är det här med bonuspoängen. Så att om man gör uppgifter som är rekommenderade enligt de här veckouppgifterna och får godkänt på det så får man bonuspoäng. Och det är ett sätt som är en liten morot så att man ska kunna klara tentan. Man ska motiveras att klara den. Sen har vi sett statistiken är sån att om man gör bonusuppgifterna så brukar man klara tentan utan att behöva använda bonuspoängen. Alltså den effekt man får av att göra de här uppgifterna på lärandet brukar vara större än den effekt man får av själva poängen. Men likväl, det är ju en bra idé att lägga tid. Och då ett sätt att lägga tid är att börja tidigt. Så att sätta igång den här veckan, läs första kapitlet och börja göra övningsuppgifter. När jag säger första kapitlet så kan jag passa på och kort visa hur boken ser ut. Så här är innehållsförteckningen en bit
ner. Jag kan ju kanske scrolla till början också om jag hittar rätt fönster. Sådär, så matematikens domänspecifika språk. Vi är tre medförfattare. Det står work in progress, men som sagt, den är relativt stabil. Ni får gärna komma med kommentarer, och kan användas och återanvändas och i olika sätt så länge man inte säljer den för pengar. Det här är inte tänkt att jag ska hålla på och scrolla igenom boken här, men det kan vara nyttigt att veta att det finns kapitelnumrering, kapitel 1 och så vidare, och varje kapitel är tänkt att höra till en läsvecka. Så kapitel 1 är läsvecka 1, kapitel 2 är läsvecka 2 och så vidare. Så det är egentligen det som står på den här sidan. Jag kan zooma in lite mer. Som är det som vi ska täcka under den här veckan. Okej. Tillbaka till Emacs. Vi har studentrepresentanter, och jag känner personligen att det är extra viktigt i år med studentrepresentanter, och extra viktigt att ni återkopplar till studentrepresentanterna, eftersom det här med att göra en kurs online är ganska annorlunda, och det är inte säkert att det sättet som jag försöker lägga upp det på fungerar som man skulle önska. Och därför har jag tänkt att försöka träffa den här gruppen, eller i alla fall träffa Zoom-mässigt, träffa tidigt, redan imorgon en gång, för att kunna få lite återkoppling på hur de olika delarna av kurstekniken fungerar. Och om ni har synpunkter och bra tips från andra kurser ni har tagit där det har fungerat bra, eller saker som ni vill avråda från där det har fungerat dåligt, så är jag mycket intresserad av det. Spridningen just nu, som sagt, är som ni kan se, är 2D:are och en TM. Jag ser gärna att jag får en studentrepresentant från IT och en från GU-sidan också. Du behöver inte liksom räcka upp handen eller göra just här och nu, men hör gärna av er per Canvas eller mail, så kan vi peta in er i listan också. Det här är de namn jag har fått då från Hadi, som är utbildningssekreterare. Okej, en annan mer eller mindre obligatorisk sak för när man börjar med en introföreläsning, är det här med lärmålen. Och faktum är att jag ska gömma den och ta nästa version, den svenska. Det finns tre huvudrubriker: kunskap, förståelse, färdighetsförmåga, värderingssätt, förmåga och förhållningssätt. Och här har vi då det här med domänspecifika språk, och att försöka strukturera delområden av matematik med hjälp av domänspecifika språk. Och sen med den tekniken då försöka förklara centrala begrepp i en del matematiska områden. Det mesta av matematiken är inte tänkt att vara ny, utan den är tänkt att vara en förstärkning av det ni redan kan. Men det finns vissa saker i transformer och Laplace och differentiationer och sånt som kan vara nytt längre fram. Färdighetsförmåga, det här med notation, är någonting jag trycker på. Det är ganska viktigt att veta vad det man skriver betyder och att hitta en lämplig notation, en kortfattad ofta notation, för att kunna arbeta med matematiska begrepp. Det är inte alltid som det förklaras i detalj vad de här sakerna betyder, men en del av den här kursens mål är att gräva i de här definitionerna. Vi ska inte gömma oss när det kommer till bevis heller. Vi ska genomföra och kalkylera en del bevis. Och två konkreta tillämpningsområden då, som är exempel på det nya matematiska innehållet som inte är förkunskapskrav, är diffekvationer lösta med potensserier och Laplace-transformer. Och sen den sista punkten i lärmålen, det är det här med att diskutera och jämföra olika implementationer av matematiska begrepp. Och här så är ett av sätten som vi testar det i kursen, är att vi har labbarna i grupper om tre. Och den första labben så är det grupper om tre som ni själva får välja, och i den andra labben så är det grupper om tre som ni tilldelas, alltså inte kan välja gruppuppdelningen själv. Och det är för att testa det här lärmålet, diskutera och jämföra olika implementationer av matematiska begrepp. Och de förstås är ju sen kopplade också till saker i högskoleförordningen om hur man ska undervisa, vad man ska kunna. Så inte bara tekniken i själv, man måste också kommunicera den. Vid det här laget så tänkte jag att vi skulle försöka ta första steget på det här med
att diskutera saker och därför tänkte jag splitta upp i breakout rooms i några minuter så att ni kan presentera er för varandra och försöka fundera lite grann och diskutera hur ni lär er matematik respektive programmering. Vad är för likheter och för skillnader? För min hypotes och min teori är att man kan kombinera och lära sig matematik och programmering på ganska likartade sätt. Och jag ska försöka demonstrera det under den här kursen och hoppas att ni själva kan dra nytta av det också. Så då ska vi se. Nu har vi 60 deltagare i Zoom-rummet. Jag ska försöka snabbt och smidigt tilldela er till 12 grupper. Och så säger vi då att nu är klockan 13.32. Vi kommer återsamlas 13.40. Och jag vill att ni som sagt pratar om det här med lärandet av matematik och programmering. Och om ni har frågor och saker om kursen också förstås kan ni försöka. Någon i gruppen kan säkert mer än de andra. Så nu har jag öppnat rummen. Ni har blivit inbjudna och hoppas att ni flyttar in i dem och sätter på kameror och motsvarande och pratar med varandra.